Då kör vi med den här formen. Jag ska härleda formen cosinus u plus v genom att byta ut v mot minus v i formen för den här. Då. Så vi skriver att cosinus u plus v det är då detsamma som cosinus u minus minus v. Så Och Då kan jag använda mig av Cosinus u plus minus v. Då använder jag mig av den här. då Och då får jag cos u gånger Cos minus v. Sen är det plus sin u och så sen är det multiplicerat med sin minus v. Sådär. Nu gäller det att hålla koll på några räkneregler för cosinus och sinus. Och då är det så att Sinus minus v det är detsamma som minus sinus för v. Och cosinus för minus v är detsamma som cosinus för v. Så det här kan jag skriva om med hjälp av de här räknereglerna som cosinus u gånger cosinus för v. Sedan då så här så har jag sinus för u multiplicerat med sinus minus v. Det är detsamma som minus sinus för v. Så det här blir då cosinus för u gånger cosinus för v. Minustecknet tar jag fram före där så det blir minus sinus u gånger sinus för v. Så där har jag då formen för U plus V genom den här omskrivningen. Här har vi den. Så kan vi se att det stämmer med det som står där.